Hej! Nu ska ni få träna på possessiva pronomen. Ni ska få träna på att välja rätt pronomen. Och det är 12 uppgifter. Men först lite information. Personliga pronomen ska vi träna på att göra om till possessiva pronomen. Och possessiva pronomen använder man när man vill berätta om ägande, alltså saker som man äger, som man har köpt, som man har kvitto på, kanske. Så ägande är saker, till exempel min penna. Det visar att det är jag som äger min penna, eftersom det är en penna. Mitt papper, eftersom det är ett papper. Mina böcker, eftersom det är flera böcker, plural. Men possessiva pronomen visar också tillhörighet. Och då handlar det inte om saker, utan personer. Det kan också vara grupper, föreningar, organisationer och så vidare. Till exempel, vår dotter, alltså min och min mans dotter, eller min och min frus dotter. Och vår dotter, för att det heter en dotter. Vårt fotbollslag, eftersom det heter ett fotbollslag. Våra vänner, eftersom det är flera vänner, plural. Så possessiva pronomen använder vi för att visa ägande, saker som vi äger, har köpt, och saker, personer, förlåt, som man tillhör. Tillhörighet visar det. Min dotter har jag inte köpt, men hon tillhör mig. Hon är en del av min familj. Hon hör till mig. Jag har inte köpt fotbollslaget, men jag eller vi tillhör fotbollslaget. Vi känner gemenskap. Jag har inte köpt vännerna, eller vi har inte köpt våra vänner, utan vi känner att vi hör tillsammans. Så ägande och eller tillhörighet. Ägande för saker och tillhörighet för personer. Personliga pronomenet jag blir i possessivt pronomen min för en ord, mitt för ett ord och mina i plural. Du blir din, ditt eller dina. Han blir hans och det är samma med en ord, ett ord och plural. Bra va? Och hon blir hennes. Den och det blir dess, men den använder man inte så ofta. Vi blir vår, vårt eller våra. Ni blir er, ert eller era. Och de blir deras. Och nu ska ni få träna på det här i 12 olika uppgifter. Välj rätt possessivt pronomen. Du får hjälp med vilket personligt pronomen du ska använda. Träna på att välja rätt possessivt pronomen i meningarna och frågorna. Det är 12 uppgifter, 4 uppgifter på varje sida. Pausa filmen nu så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. Uppgift 1. Personliga pronomenet är ni. Hus är stort. Rätt svar är ert. Ert hus är stort. Det är ett hus och det ser vi för att stort, annars skulle det stå stora.
Ert hus är stort. Uppgift 2. Personliga pronomenet är hon. Vad heter syster? Rätt svar är hennes. Vad heter hennes syster? Uppgift 3. Personliga pronomenet är jag. Jag hittar inte suddgummi. Rätt svar är mitt. Jag hittar inte mitt suddgummi. Och mitt eftersom det heter ett suddgummi. Uppgift 4. Personliga pronomenet är ni. Är det lägenhet? Rätt svar är er. Är det er lägenhet? Och er eftersom det är en lägenhet. Vi går vidare till nästa sida. Det är samma instruktion, men nu kommer 4 nya uppgifter. Pausa filmen nu så att du hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. Uppgift 5. Personliga pronomenet är vi. Vi tycker om lägenhet och bostadsområde. Rätt svar är vår och vårt. Vi tycker om vår lägenhet eftersom det heter en lägenhet. Och vårt bostadsområde eftersom det heter ett område. Ett bostadsområde. Har vi sammansatta ord som här bostad och område, S binder ihop orden, då är det alltid sista ordet som bestämmer om det är en eller ett. Och här är det ett område, alltså ett bostadsområde. Då blir det vårt. Och just vår, vårt, våra och er, ert, era, det är så man skriver. Men många svenskar, när de pratar, säger de våran, vårat, eran, erat. Men det är bara talspråk. Man skriver så här, vår, vårt. Uppgift 6. Personliga pronomenet är du. Är det väska? Rätt svar är din. Är det din väska? Eftersom en väska. Uppgift 7. Personliga pronomenet är jag. Jag hittar inte nycklar. Rätt svar är mina. Jag hittar inte mina nycklar. Och mina eftersom det är nycklar, plural. I singular heter det nyckel. Uppgift 8. Personliga pronomenet är de. Vad heter syskon? Rätt svar är deras. Vad heter deras syskon? Vi går vidare till sista sidan. Det är samma instruktion, men de 4 sista uppgifterna. Pausa filmen nu så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. Uppgift 9. Personliga pronomenet är vi. Barn är 5 och 7 år gamla. Rätt svar är våra. Eftersom det är 2 barn, det är plural. Våra barn är 5 och 7 år gamla.
Uppgift 10. Personliga pronomenet är du. Hur gammal är son? Rätt svar är din. Hur gammal är din son? Eftersom det är singular, det är en son. I plural heter det söner. Uppgift 11. Personliga pronomenet är ni. Hur gamla är barn? Rätt svar är era. Hur gamla är era barn? Och här får vi titta på adjektivet här. Hur gamla? Då betyder det att det är plural. Hur gamla är era barn? Det är därför det blir era. Om vi tittar på tidigare frågan. Hur gammal? Då förstår man att det är singular. Här får vi också hjälp med son eftersom det heter söner i plural. Men barn heter samma. Ett barn, flera barn. Så här får vi ta hjälp av adjektivet. Uppgift 12. Personliga pronomenet är han. Mobil är trasig. Rätt svar är hans. Hans mobil är trasig. Nu har ni fått träna lite och nu får ni fortsätta själva eller på egen hand. Lycka till!